Europa har ju gjort betydande framsteg inom AI, men ligger fortfarande efter USA och Kina när det gäller att utveckla konkurrenskraftig AI och attrahera nya investeringar. Idag så ska vi ställa oss frågan, var är de europeiska AI-bolagen? Och med mig i studion för att prata om det här har jag bland annat Mårten, AI-expert och professor på Copenhagen Business School, och även Olivia Rekman och Per Ottosson, du är vd på Artificial Solutions. Vi börjar med Mårten. Mårten, du har ju sagt att Europa har misslyckats när det kommer till AI. Berätta, vad menar du? Det är ju bara att se på skillnaden på investeringarna våra i förhåll till vad USA och Kina gör. Skillnaden är rätt och slett enorm. Vi har fantastiska universitet, fantastiska forskare och forskningslaboratorier, men vi klarar inte att omsätta det till värde. De amerikanska teknologiföretagen har ju en större marknadsvärde än alla börsnoterade firmer i Europa tillsammans. Och det tror jag säger lite. Jag tror vi trenger mer national, alltså offentlig investering, och vi trenger mer privat investering. Och för att göra det så måste vi ta ett skritt vidare. Och vad tror du det här beror på? Varför ligger vi så mycket efter? Ja, det är inte för att vi inte har kompetens i de stora amerikanska teknologibedrifterna i kunstig intelligens, så är de är ju fyllt med fantastiska duktiga europeiska forskare. Så det utmaningen ligger både i en svag offentlig investering och en svag privat investering och tillgång på kapital. Och när det är sagt, så har Europa och Norden har nog kapital. Vi brukar den bara inte på detta område. Och då vill jag säga att jag vill gärna lägga till detta. Kunstig intelligens, artificial intelligence, är en av de antagligen historiskt den viktigaste transformativa teknologin i historien. Den kommer till att snu upp ned på samhället vårt, på näringslivet vårt, och det är en stark transformatör av makt och värderingar globalt, och det är bort ifrån Europa. Per, du som representerar näringslivet idag, vad tänker du kring det här, kring investeringar i AI och hela den biten? Ja, det är ju ingen tvekan om att Mårten har helt rätt att det inte investerar så mycket, men det finns ju egentligen bara en foundational model, alltså en riktig LLM-modell i Europa, det är Mistral, men den är inte finansierad av europeiska spelare den heller, utan det är ju Andreessen Horowitz som har lead på den och utvecklat på den. Och samtidigt som Mårten sa, jag pratade igår med ett företag som tog in 500 miljoner dollar nu för att bygga en modell specifikt för programmering. Och alltså inte en generell modell utan en väldigt specifik modell, och han anställer nästan alla i Europa därför att kompetensen finns i Europa. Men jag tror att mycket av det här beror på att Europa består av en massa länder med olika kultur, olika språk. Vi har inte så mycket data, och sen är kapitalet, även om vi har mycket kapital, så kapitalet är väldigt bundet till respektive land. Så att när du är på VC-nivå, då är det Sverige som investerar i Sverige, Norge. På PE-nivå som typ EQT, ja, men de investerar across. Men liksom på VC-nivå så är det väldigt lokalt, och det försvårar. Men däremot så sägs det ju att vi i Europa är otroligt bra på regleringar och det här regelverket AI Act som kommer. Olivia, vad är dina tankar kring det? Finns det en risk att vi i och med detta överreglerar AI och därmed liksom hämmar utvecklingen ännu mer? Nej, men jag kommer ju från den nordiska innovationsmyndigheten, så jag har väl lite mer också det här näringslivsperspektivet nära hjärtat. Och jag tycker det är fantastiskt att vi får en EU-förordning som faktiskt jämnar ut spelplanen för bolag så de vet vad som gäller. Men det är bara en bit av pusslet, för som Mårten och som Per var inne på, vi måste också bygga AI. Så att det är klart att det finns en risk här att vi vet att det är mycket snack i Sverige om att vi halkar efter, men vi behöver investera i nordiska bolag och hjälpa dem till att stå sig i konkurrensen med amerikanska och med kinesiska bolag. Så att det är två olika spår, ser jag det lite som spelar tillsammans.
En öppen fråga. Är det liksom enbart fler investeringar som krävs för att vi ska bli bättre på att utveckla AI här i Sverige, eller Norden eller Europa? Eller är det något annat som fattas? Jag tror till stor del att vi måste harmonisera våra länder. Vi måste vara mycket mer harmoniserade i lagar och regleringar. Och det kommer in på AI Act också, de som inte är harmoniserade. Mårten, vad tänker du? Jag tänker två ting. Nummer en, en god trafiklov, en god trafikförordning, en trafiklov skapar inte en bilindustri. Och det är det vi har nu i Europa. Vi har en kraftig AI Act eller AI-förordning. Men vi har ingen investering av någon art. Vi har, och jag tror det är riktigt, vi har pengarna som ska till och vi har evnen till att göra något. Och jag tror Norden kan gå, vara ett lokomotiv i Europa. Norden, som Norden var ett land, så hade vi haft en bruttonationalprodukt på 1,6 triljoner dollar. Och det placerar oss som nummer 11, den 11 största ekonomin i världen. Och vi klarar ju, vi har ju inte något samarbete på konstig intelligens annat än mellan forskare. Vi måste ju börja koncentrera insatsen och etablera ett forsknings- och innovations- och utvecklingscenter. Europa har gjort det förr. När alla partikelfysikerna i världen satt i USA och Ryssland, så etablerade de CERN i Schweiz. När space var bara i Ryssland och i USA, så etablerade vi European Space Agency. Vi etablerade Airbus. Vi har gjort det gång på gång. Och Europa tränger ett slags CERN for AI. Och det kan Norden faktiskt gå samman om att etablera. Vi har både pengarna, kompetensen och vi är så nära varandra kulturellt att det borde absolut kunna gå. Per, du sitter och nickar. Du håller med. Ja, verkligen. Jag tycker det är precis något sånt som behöver till. Så, och det vi gör nu med den här trafikförordningen då, det är att vi lämnar till varje land att tolka. Så till exempel då, något som kallas för high risk. Jag tror inte vi hinner gå in på hela det, men limited risk. Då kan ett land bestämma att vissa saker är high risk ändå. Så i vårt system så kan man då styra vilken GPT-modell eller vilken lama eller vilken modell man använder. Och företagen använder i vårt system för att svara i telefon och automatisera det. Men i Europa så väljer man nu att gå ner till gamla modeller som kanske är 1,5 år gamla, för att man är orolig för att de ska anses vara high risk i något land i Europa. Då. Och vilket minskar effektiviteten. Men vad tror ni om idén då att som sagt, Europa är ju otroligt bra på regelverk och se till så att det sker på ett etiskt sätt. Vad händer om man istället ser till att man fokuserar på att EU står för liksom regelverket medan kanske USA står för utvecklingen och mer av ett samarbete? Är det någonting att Det vill jag gärna säga. Ja. Teknologi är den starkaste drivkraften för att etablera värde och välfärd och etablera en framtid för barn och barnbarn våra. Och teknologi är också former den kulturen vi lever i. Och ska vi bara laga ett regelverk för amerikansk teknologi och inte ha någon teknologi själv? Det för mig är en absurditet. När den första industriella revolutionen gjorde Europa rik. För teknologin satte in med den första industriella revolutionen, så var det rikaste landet i världen var Kina och Indien. Och med teknologi blev Europa den rikaste. Nu ska vi ge ifrån oss detta, för vi inte. Vi har pengarna, vi har kompetensen, vi bara inte gör det. Det är ju helt absurd. Och det vi tränger är och jag tror hvis Norden går före, så vill vi kunna få med oss andra land i Europa som är viktiga AI-land. Och då kan vi få till lokomotivet som trängs. Mårten, och Olivia och Per, det här var jätteintressant. Jag får bjuda tillbaka er till studion och prata mer en annan gång. Tack för att ni gästade.